75 75 75 Nešto obrazložiti 1 Motivera något 1 Motivera något 1 Zašto ne dolazite? Varför kommer ni inte? Varför kommer ni inte? Vrijeme je tako loše. Vädret är så dåligt. Vädret är så dåligt. Ne dolazim jer je vrijeme tako loše. Jag kommer inte eftersom vädret är så dåligt. Jag kommer inte eftersom vädret är så dåligt. Zašto on ne dolazi? Varför kommer han inte? Varför kommer han inte? On nije pozvan. Han är inte inbjuden. Han är inte inbjuden. On ne dolazi jer nije pozvan. Han kommer inte eftersom han inte är bjuden. Han kommer inte eftersom han inte är bjuden. Zašto ne dolaziš? Varför kommer du inte? Varför kommer du inte? Nemam vremena. Jag har inte tid. Jag har inte tid. Ne dolazim jer nemam vremena. Jag kommer inte eftersom jag inte har tid. Jag kommer inte eftersom jag inte har tid. Zašto ne ostaneš? Varför stannar du inte? Varför stannar du inte? Moram još raditi. Jag måste arbeta. Jag måste arbeta. Ne ostajem jer moram još raditi. Jag stannar inte eftersom jag måste arbeta. Jag stannar inte eftersom jag måste arbeta. Zašto već odlazite? Varför går ni redan? Varför går ni redan? Umoran, umorna sam. Jag är trött. Jag är trött. Odlazim jer sam umoran, umorna. Jag går eftersom jag är trött. Jag går eftersom jag är trött. Zašto već odlazite? Varför åker ni redan? Varför åker ni redan? Već je kasno. Det är redan sent. Det är redan sent. Odlazim zato jer je već kasno. Jag åker för att det redan är sent. Jag åker för att det redan är sent.